Ja, Felix Huer. Vinst mot Antuna. 2-1. Kort kommentar om matchen. Jo, det är en bra match. Vi kommer upp i det så som vi kan spela. Jag tycker vi gör en riktigt bra match. Och det var väl förtjänt. Det satt lite halvlångt inne i alla fall. Innan. Det var ju avgjorde så att säga. Ja, det tyckte jag inte. Visst 2-1, men jag tycker vi har många lägen för att kunna göra fler mål. Så det är bara att bygga vidare på det. Din egen insats då? Jo, den var stabil. Den började komma upp i den nivån jag tycker jag kan spela. Det är liksom vad vi tid för att skapa lägen och vara med framåt. Så jag tycker jag spelar helt okej. Ja. Tycker du själv att du har höjt det fram tills nu eller har det varit svårt att komma in i det här? Ja, jo, jag tycker jag har höjt mig absolut. Det har väl inte varit svårt att komma in i det, men jag har absolut höjt mig från när jag kom till nu. Det jag har väl något snäpp till i mig tycker jag, men nu börjar man komma där upp om man ska ligga. Kedjan nu då? Du, Höglund, Kommi, hur känns det? Jo, jag tycker det känns bra. Funkar bra idag. Vi har ju som sagt skapat många lägen, så hade vi kunnat trycka dit en eller två till. Nej, men vi lämnar matchen där, sen ser vi framåt. Mora borta på lördag, vad tror du om den? Ja, det är väl bara... De är ju bra hemmalag, det har de alltid varit. Men det är väl att åka upp och spela vidare som vi gjorde här, så ska vi nog kunna vinna där upp också. Ja, men det låter gott alltså. Ser vi fram emot den. Absolut. Tack så bra. Tack själv.